Det är det som är problemet. Ni bonar ju golven alldeles för ofta. Det är ju livsfarligt. Såg du? Jag stod ju helt still och ändå ramlade. Livsfarligt där. Så här kan ni inte ha det på det här stället. Det här måste ni ta hand om. Folk kan göra sig illa ordentligt på sånt här. Tycker ni tar... Utmärkt, det gör ingenting. Nej. Hör, eller jag menar, ja, jag skulle vilja beställa ett trevligt litet dubbelhotell. Bror, jag skulle vilja ha ett bubbelrum. Dubbelrum! Tack. Ett dubbelrum. Mm. Mm. Och när skulle det vara? Ja, tänkte börja. Ursäkta mig. Okej, jag tycker det är en bra idé. Vi går över till min svit. Nej, nej, nej. Jag lämnar inte doktor Hurme, va? Arne! Ah, det är mycket imponerande. Hallå! Det är den värmländska lantluften. Kan någon släppa ut mig hemifrån? Det är imponerande.